Sì, ma a te mo il punto. Con il board. Jag står ju vid den brytpunkten står det ju vad det är. Jaha, nu fattar jag. Snälla Milsson, jag har inte spenderat tid på att döpa målpunkterna till mål 1, mål 2 och så vidare för att det ska vara otydligt. Ja, men jag har aldrig använt ett leaderboard så jag vet inte hur man gör det i Men det vilken... står det i texten där. Ja, jag ser det. Rutinerna. Tävlingen har väl startat nu så nu får ni ingen mer hjälp utan nu får ni klara det bäst ni kan faktiskt. Good luck på allihopa nu här. Jag håller tummarna för er. Det kommer att gå jättebra. Så, då får vi se om jag har lyckats med min tidsinställning. Det är ju fascinerande. Baltic Kan du höra Blue. mig fast? Här har vi således Baltic Blue som är favorittippad att krascha först av alla. Det sägs att det ger 0 gånger pengarna i händelse av att Baltic Blue kraschar. Vi kör redo, taxa. Baltic Blue är givetvis en hyllning till Östersjön, vilket är det verkansområde som AJS 37 Viggen skulle agera över i krigstid. Vi ser också Skulle pilotens... du hålla på att prata så här under hela tävlingen? Nej, det ska jag inte. Jag kommer inte ha energi att prata så här under hela tävlingen. Det är bara jag som... Getting in the mood. Vänta på de tre. Vi borde få första starten starta. Ja. Ja, så min tid säger att jag ska starta nu. Då var med som står och chillar. 1 minut och 40 sekunder kvar. Är det jag som har fel tid? Står du på LS? Jag måste följa den tid jag har gått in i, så jag tar höger och startar då. Om du anser att du har fått rätt tid så måste jag anse att jag har fått rätt tid också. Ta för dig. Okej. Okay. Ja, 1 minut kvar. Nav och kör. Jag är väldigt nyfiken om... Här kommer att bli sen i starten. Om... M3, är det B3 då? För det verkar inte vara någon målpunkt vad jag sett på kartan. Nej, men det måste vara en målpunkt där för att vi har en K-tid på, på B3. Så därför måste B3 vara en M3. Okej, då har Kör du gå mot B1? Den tror jag redan nu jag skulle kunna vinna med. Jag kan säga så här, jag angrep mål 3 blir det. Bomber iväg. Luftvärnskanonvagnarna. Och inte på mål. Shuru går in i holding pattern. Vad ser ni henne? Oj, det där var väldigt sena bomber. Jävlar. Det där var sinnessjukt. Alltså det där var senare bomber än mig, Airfix. Hur ja, gick det till? Vad som hände. Alltså jag har jag har divisionsrekord i att fälla mina bomber för sent. Och ja, du tog det precis ifrån mig. Vad fan gjorde jag för fel? LD. Rätt höjd. Okej, jag ser... Det är ju visuellt double tap. Ecke, du flyger väldigt sakta idag. Skip Om jag det är bara. Du som är på väg att köra touchdown. Vem tar touchdown nu? Airfix. Ja, jag får go around. Kvitteras.
Bara så att du vet, jag kommer in bakom dig ungefär 20 km från brytpunkten. Eller nej, inte 20 km. Den har ställt om sig till M5, så där hade jag fel. Double tap svänger. Vision, vill du fortfarande ligga framför mig eller hur gör du? Jag kan ta ut min circuit här. Du kan, om du ligger på final kan du landa. Jag ligger på final. Jag ligger på en bra final också. Jag ligger på the final countdown. Repetera. Vill du rudda fram lite? Jag bryter bakom dig. Varför kan jag inte? Nej, men. Tack så mycket. Vill du som bryter ett double tap? Det finns linjer på banan där som man kan rulla fram så att man är i höjd med cockpit så att man inte blockerar bakom varandra. Vad händer? Vad i helvete funkar inte den här för nu då? Vi kör på final, nummer 3. Tredje gången gilt. Fan också! Jag har kraschat. Vem har musik? Och Skippy har redan laddat om och tankat om för nästa sekvens i tävlingen. Saker man ska göra. Ingen på final eller? Jo, jag på final. Och där drar Skippy på. Skippy rullar. Skippy väljer dock det tveksamma draget att slå på gasen medan det fortfarande finns en tävlande framför honom på banan. Vi får hoppas att det inte visar sig ödesdigert för de båda piloterna. Skippy behöver stiga nu, Skippy behöver stiga nu, Skippy behöver stiga nu! Och med minsta möjliga marginal passerar han över Milson. Det där är utan tvekan en flygsäkerhetsvarning som vi inte kan tolerera. Första målet en gång till. Rekommenderar att Skippy får en flygsäkerhetsvarning för den där manövern. Det var på tok för close to comfort. Jag tar två paus så länge. Nu ska vi se hur tossig Skippy är här. Skippy verkar hittills inte... John Player Special! Skippy stiger, Skippy stiger och där går bomberna iväg. Lace his eggs. Det där, frågan är om det där ens kan klassas som tossbombning alltså. Men de går kort, bomberna går mycket kort. Det känns som att bomberna gick iväg på tok för tidigt därför. Ja. Stackars Skippy. Skippy som tog sådan ansträngning i att vara iväg först. Även Pagan verkar komma lite väl nära innan det börjar bli dags för att kasta iväg bomberna. Och där går bomberna iväg. Det ser ut att vara en något bättre bana än Skippys. Ser ut att vara en betydligt bättre bana faktiskt. Jag är beredd att döma... Jajamensan! Full träff! Bra träffar i mål där, Pengen. Riktigt många träffar. Ja, jag skulle säga att det där måste nästan vara maxpoäng. Airfix, eftersom du är utan tävlan så måste du släppa fram Skippy som just nu står redo att starta. Ja, men så utan tävlan var jag inte. Jag är fortfarande med i tävlingen. Vi gick ju igenom detta. Landa går först. Skippa håller kort. Airfix är på väg in mot fel fält. Airfix, det där är fel fält. Det stämmer. Skippa ta banan. Vi borde ju använt det fältet istället. Ja. Det var roligt. Det är ingen som ligger på final för Adam nu. Då tar på egen bana. Så vad är det för fel från namnsystem?
Regelfrågan. Shoot. Vad händer om alla kraschar? Ja, då är det ju... Poängräkning. Ja, men... Ja, men... Ja, jag vet inte, då är väl tävlingen avblåst. Kör vi någon annan helg? Vem är på final? Vem landar nu? Pagan är på final. Ja. Pagan. Skippy har avlossat... Ja, ah, förlåt. Sådär. Vi ska ta banan för paddan. Pagan har precis landat. Pagan är av banan om 2 sekunder. Hur vet man att repairen är klar då? Du har nedräkning. Alltså det står 10 sekunder kvar. Jag tror du är klar va? Okay. Den har ju landat igen på alla 4 så att säga. Jag tror copy den ska vara öppen när den är klar. Now. Vi ska se vad det är folk flyger. Pagan går runt. Vi får se hur det går med han, eller Skippy går runt. Och det kommer bli intressant att se hur det går med Robotspot 5 för Skippy. Har sitt Arakan-fall. Final på Alpadan. Söker taxa till banan. Final på Alpadan. Arax är iväg. Mycket god verkan i målet från Skippy. Vision ligger på final bara, det är den där du behöver oroa över. Och om jag inte missminner mig nu så borde Skippy helt enkelt fälla allting han har och gå raka vägen mot mållinjen. Aj, jag fattar vad jag blev träffad. Har Milson blivit svårt träffad eller tänker han försöka fortsätta med flygningen? Det verkar som Skippy är på home stretch nu för övrigt, så att ni vet om det. Skippy har således följt sina attackraketkapslar och är på väg mot racingpunkten. Det vill säga den punkt man måste passera innan man får återvända till Vasini. Vad du än gör, Milson, krascha inte rakt på banan så att den blockeras för alla andra. Åh, fan för att reparera igen. Detta kommer kanske bli en för tung landning. Vi får se vad som händer. Nej, det ser bra ut sen så länge. Ser bra ut än så länge. Åh, nej. Ser mindre bra ut. Vi får se hur, det går. Aj. Det blir, oj. Han slår runt. Nej, jag klarar inte. Han slår runt. Milson har officiellt slagit runt. Vad hände ens? Och Milson har inte kraschat på själva banan i alla fall. Någon som förhoppningsvis inte heller kommer att krascha, det är Skippy som just nu är på väg in för sitt finallandningsvarv här. Vi får se om han väljer att... Tänkte han möjligtvis försöka landa på taxibanan? Det tror jag inte. Nu fattar jag varför jag dog. Det laggar ju för mycket. Och Milson skyller på lagg. Jag tror snarare att det var ett gäng blykulor från Kyrkas som möjligtvis kan ha med saken att göra. Men Milson får har den rätten att skylla på exakt vad han vill. Så Skippy går in här. Skippy, tänk om du kraschar nu, Skippy. Tänk om du kraschar. Airfix sa det så att jag slappte, därför att det hade låtit väldigt douchigt om jag hade sagt. Men Skippy verkar flära med sin riggen snarare än att slå på reversatorn. Och det verkar således som att Skippy har
tagit jag hem titeln. Jag är den sista efter Airfix. Tror du? Ja. Ja. För jag dog utan att veta varför jag svängde. Så det verkar som att Skippy här har förmånen att komma i mål. Hittar jag farten? Det blir en klar inbromsning där, så fort som Skippy har passerat pylonerna. Men Vision, du måste ju slutföra så du kommer upp på tredje plats, annars är det ju... Jo. Ja, jag vet. Jag tror jag har, får se, jag har... Jag skulle säga så här att eftersom Airfix är utan tävlan så skulle det då bli en andra plats snarare. Ja. Men det beror på, hur har det gått för Pagan? Jag är på väg mot mål nu. Okej, men då blir det nog tredje plats. Arak, Akan. Jag har Akan kvar sen. Ja, titta, där möter vi varandra. Det verkar som att Skippy inte tar några som helst chanser när det kommer till att taxa rakt in i målet. Bara kolla så ställer hon så raka skena ut. Och vi är beredda att ta det officiella målfotot. Jag kommer åka till mål ändå, så att jag är ute. Men frågan är, måste man lämna av akkerkapslarna på farten? Nej, du kan göra vad du vill, men vill du ta med dem till mål så får du göra det. Och där har Skippy officiellt passerat mållinjen. Och vi benämner därför... Skippy har officiellt kommit in först i mål tidsmässigt. Det är den officiella räkningen från kommentatorsbåset.